Så, kan de flytta stolen där? Kan du sänka lite grann? Har du varit nere, han? Det vet Ulla. Men han växer ju vidare. Du, det är inte färdigt ännu. Nej. Utan det har inte varit här på vid sängen här. Nej, men jag gjorde det så. Ja, tack kartongen till... Tysta upp! Tagning! Kamera. Börja. Nej. Jeg har ikke mer å berette. Dagboken har de jo fått. De undrer hvorfor jeg tenker stanna her. Vi har levt i det her huset til sammen i nesten 7 år. I vinter kan jeg dra inn til fastland og arbeide i affæren. Det har jeg gjort før om årene, når vi hadde besværlig med penger. Barnet kommer om en måned, har doktoren sagt. Det har vært undersøkning i mai før vi reiste hit ut siste gangen. Det var på en fredag, minns jeg. Det var ganske sent. 10-tiden, tror jeg. Men det var lyst fortfarande. Jeg har tenkt stanna her til augusti. Vi skulle være alldeles ensamme. Han ville ikke se et menneske her. Han var redd. Han tyckte om at jeg var tysslåten. Han tyckte om at... Vi kom fram ved 3-tiden om morgenen. Vi fann en kärr i et skjul på strand. Da vi kom frem ble vi glada over å se at epletreet blomstret. Sen upptäckte vi fotspår i rabatten under köksfönstret. Johan blev litt forarget. Men vi tenkte ikke mer over det før. Vi var glad. Vi var glad over å være hjemme hos oss igjen. Johan var litt urolig. Han var litt urolig når det gikk dårlig med arbeidet, og det hadde gjort i den seneste tiden. Så var han forferdelig søvnløs. Han var redd, liksom mørkredd. Det hadde blitt svårere under de siste årene.
nu vet jag. Vadå? Jag ska rita av dig. Nej. Jo, Nej. det kan jag väl få. Nej då. Du, om du sätter det där borta. Nej. Hur gör det? Nej. Upp med dig, tjockis. Här. Ja, lite längre tillbaka. Där, ja. Så. Fryser du? Nej. Det visste jag. Nej, sitt precis som du brukar. Rätta inte på dig. Och så dra ner rocken lite grann över axeln. Så, ja. Och så kan du hålla upp håret lite grann så att jag ser nacken bättre. Där, ja. Så, ja. Och har jag glasögon. Och tänk. Nu har skalmen gått åt helvete igen. Så där, kan du sitta stilla så. Ja. Om jag dag efter dag tålmodigt ritade av dig. Hej. Här ska du se. Jag har inte visat det för någon. Så jag har ritat av dem. Det här är den vanligaste figuren. Han är nästan ofarlig. Jag tror han är homosexuell. Sen är det den gamla damen. Hon som ständigt hotar att ta av sig hatten. Vet du vad som händer då? Mm. Ansiktet följer med, förstår du. Här. Här är den värsta av dem. Jag kallar honom Fågelmannen. Jag vet inte om det är en verklig näbb eller om det bara är en mask. Han är så egendomligt snabb. Så lär han vara släkt med Papageno i Trollflöjten. De andra. Köttätarna. Steklarna. Särskilt spindelgubbarna. Här. Skolmagistern med pekpinnen i byxorna. Och så alla de tjattrande metallhårda kvinnorna. Du måste vara vaken en stund. Om en timme eller så är det dagar. Sen kan jag sova. En minut är egentligen en väldig tidsrymd. Här börjar den.
10 sekunder. Det är sekunder. Ser du så länge de varar? Ja, minuten är inte slut än. Äntligen. Nu är den borta. Säg någonting. Ja. Prata med mig, Alma. Du, det är nog jag tänkt på ganska länge. Hör du på? Mm. Jo, nu har vi levt tillsammans i 7 år. Nej, vad det jag skulle säga. Jo, nu vet jag. Är det inte så att gamla människor som har levt en hel livstid tillsammans börjar likna varandra? De får till slut så mycket gemensamt att inte bara tankarna deras, men ansiktena deras får samma uttryck. Vad tror du det beror på? Jag önskar att vi blir så gamla att vi tänker varandras tankar. Och att vi får små torra och skrumpna alldeles likadana ansikten. Vad tror du om det? Sover du? Kom nu. Ja, kom så går vi. Kom så går vi och lägger oss. Kom där. Ja. Ja. Se inte så förskräckt ut, barnlilla. Jag är inte farlig. Ge mig din hand. Ja. Känner vi min hand nu? Fingrarna. Ådrorna under huden. Ja, vid min ålder har man ju lite kalla händer. Jag är ju i alla fall 216 år. Nej, vad är det jag säger? 76 menar jag. Nej, nu ska väl jag gå vidare. Vänta, vad var det nu jag skulle säga? Ja, nu kommer jag ihåg det. I hans svarta axelväska som ligger under sängen finns det där blocket med teckningar som så. Riva sönder dem
göra det. Och så en sak till. I samma väska gömmer han sin dagbok. Läs den. Nej. Nej. Onsdagen den 22 juli. Jag har just varit sjuk. Inte särskilt mycket, men ändå obehagligt nog. Förlåt att jag stör, men jag har i flera dagar övervägt det lämpligaste sättet att närma mig er. Till slut fann jag det hövligast att gå rakt på sak. Mitt namn är von Merkens, baron von Merkens. Oj. Som ni möjligen vet så är det jag som äger den här ön och jag bor på det gamla slottet på norra sidan, ni vet. Skulle ni och hustru möjligen vilja äta en enkel familjemiddag hemma hos oss? Det vore förfärligt älskvärt. Ja, det blir mycket enkelt, men ett gott vin kan jag bjuda på. Vårt laxfiske är ju berömt, inte sant? Adjö då. Ja, jag borde kanske säga att min hustru och jag hör till era beundrare. Jag törs kanske säga till era varmaste beundrare. Torsdagen den 27 juli. En mycket varm, disig dag. Jag är fortfarande illamående efter min sjukdom.
Ser du det här märket? Du måste vara lite försiktig, min älskade. Annars slutar det med katastrof. Minns du inte? Jag skulle bort på en fest och hade min gröna brokadklänning. Efteråt hade jag sån besvär med att sätta upp håret igen. Och så glömde jag mina handskar. Jag har något som jag måste tala med dig om. Jag har fått ett brev som jag måste visa dig. Det är avsänt igår. Så här är det. Ni ser inte oss, men vi ser er. Det nesligaste kan hända. Drömmarna kan bli uppenbarade. Slutet är nära. Källorna ska torka. Och det blir andra vätskor som ska fukta era vita lår. Så är det bestämt. Jag blev nästan illamående då jag läste. Så heter jag om händerna. Har du feber? Alltid när jag ska träffa dig är jag så upprörd. Kan du förstå det? Jag går som i en dröm hela eftermiddagen. Alla sysslor blir overkliga och meningslösa. Hjälp mig med blixtlåset i klänningen, är du söt? Du brukar alltid haka upp sig. Det blåser bra. Men det är grant, eller hur? Det måste vara en önskeplats för en målare där. Vi har ju levat här ganska länge. Man återvänder till platsen för brottet så att säga. Och begår nya brott. Ni ser trött ut. Överanstränger inte. Jag menar vår ålder är det rekommendabelt med viss försiktighet. Ungdomen är ju mera hårdhudad än. Ja, jag vet vad jag talar om. Mitt namn är Herbrandt, kurator. Jag tummar på själarna och vänder ut insidan. Och vad får man se? Ja, det behöver ju inte tala för er. Ni är ju konstnär, ni känner män på hjärtat. Vem har inte sett era ansiktsstudier för att inte tala om självporträtten? Varför ser ni på mig sådär? Blir ni ond? I nerven i olag? Är det något som plågar? Håll käften! Håll käften! Jeg tror jeg må be deg om litt mer penger. De jeg fikk først i måneden er nesten slutt. Jeg må betale i affæren neste gang vi drar inn til fastlandet. Räkningen är på 176,50 som mjölken.
Nej, du ska inte bara hiva fram pengar på det sättet. Du ska se på mina räkenskaper. Faktiskt ganska viktigt i alla fall för mig. Jag fick alltså 500 den tredje. Så gav de mig den där filten. Den var ganska dyr och kostade 35. När sjön är varm och han är må ligga ensam. Och så är det förra räkningen i affären. Den blev stor eftersom vi måste köpa mjöl och socker och konserver. Det blev över 200 kronor. 219. Så har det fickpengar och frimärker och kedjan på cykeln min och nya batterier till radion och potatisskalaren. Och så är det tvål och tvättmedel och nagelborste. Du må förresten köpa en ny tandborste. Den du har ser förskräcklig ut. Ja, den gör det. Så är det 50 kronor till din pojkes födelsedag. Och frimärker 75. Det blir 500 kronor så när som 7:36. Du kan räkna efter och se om det stämmer. Vi är bjudna till slottet på fredag. Jag vet det. Hur vet du det? God dag. Ja, får jag lov att presentera min hustru Corinne. Hjärtligt välkommen. Välkommen. Min mor, grevinna von Merkens. Min bror Ernst. Gläder mig. Det gläder mig. Här är arkivarie Lindhorst. Så roligt att möta er. Jag är en av era varmaste beundrare. Ja, och detta är kurator Herbrandt. Angenämt. Ja, vi har visst råkat förut. Vill ni ha en drink? Det skulle vara så roligt att se på utställningen av en pris. Jag vill servera lite. Vi vill börja med ett glas. Den här sommarhötan. Hur länge har ni varit här egentligen? Ja. Vad är det, 2-3 veckor? Jag trodde ni hade bott här i flera månader. Jag tycker vi har hört talas om er så länge. Men tiden går ju så fort. Tänk så roligt att ni ville komma. Hoppas att ni ska stanna. Hon kan vara en jävla piga. Men hon är billig förstås. Och min bror har inte råd till bättre. Jag blir observerat orsaken till att det soppa blir så illa serverad i att jag... Förr reste vi mycket. Tycker ni om resor? Jag älskar att resa. Det finns ingenting så stimulerande. Alma är ett ovanligt och vackert namn. Ja, för min del är fullkomligt oförmögna att känna aggression. Och jag är en viss byråkratisk hämndlystnad kan jag kanske åstadkomma. Det lär ju vara en njutning att bli förödmjukad. En av huggtänderna i behåll. Skål! Jag vill numera bli älskad. Jag köpte en tavla av en känd konstnär på den tiden. Jag har inga kommentarer, bästa Ernst. Och så hängde jag tavlan upp och ner i min salong och så bjöd jag hem konstnären tillsammans med en massa trevliga människor som förstod sig på ett gott skämt. Så vi skrattade den gången. Gud vad vi skrattade. Vad säger ni, herr konstnär? Var det inte ett roligt skämt? Såren äras aldrig, varet upphör inte att flöda. Infektionen är konstant. Sen bär det snabbare eller långsammare mot slutet. Det är hjärtats motståndskraft som avgör. Jag magrar oavlåtligt. Jag reser världen runt och frågar specialister. Ibland stannar det av. Som nu i sommar. Men sen börjar det igen. Min man säger att det är själsligt. Att det började när vi förlorade våra pengar. När jag försnillade familjens pengar. Jag är den skyldige. Min oredlighet. Varför sitter Lindhorst här i vår skog? Jag kan inte sälja och komma härifrån. Min skuld, min skuld. Allt detta lidande, min skuld. Och då skrek jag, era mediciner är åt helvete. Det går inte över. Det går aldrig över. Ni måste operera bort det där eller skära av det. Nej, jag är ju en gammal kärring. Det finns väl en gräns. Tänk, då flinade han, den där professorn. Och sa, nej, fru grevinna, någon gräns har jag då aldrig hört talas om. Ja, vi har barn. 2 pojkar. Jag är inte här. Oh, nej, de lever hos en onkel. Ja, det är visst bekanta till er förresten. Ni känner visst Veronica Fågler. Mycket väl efter vad jag har hört sägas.
En oerhört vacker kvinna. Veronica Fogel, en charmant kvinna. Har ni träffat henne? Verkligen mycket charmant. Ett sånt hat som i de ögonen. Det kan inte säga. Det kan inte säga. Jag kan inte säga. Jaha, då dricker vi kaffe till biblioteket. Jo, sedan så... Ja, hon vägrade inställning. Hjälp mig lite. Det kan vara det. Och det där gick vidare mellan ledamöterna. Mitt herrskap, får jag bjuda på en liten dockteaterföreställning för att beströ oss. Får vi släcka ljuset? Sådär, ja. Våra hedersgäster. Nu var våra hedersgäster. Musik? Trollflöjten är det stora exemplet i ett ögonblick jag ska genast bevisa. Taminos ledsagare har just lämnat honom på den mörka palatsgården utanför Vishetens tempel. Och ynglingen ropar i djupaste förtvivlan: och evig nacht, wann wirst du schwinden, wann wird das Licht mein Auge finden. Dessa ord upplever den dödssjuke Mozart med hemlig närhet. I körens och orkesterns svar blir också Baltjüngling, oder nicht. Den skönaste, mest uppskakande musik som någonsin skrivits. Tamino frågar: Lebt den Pamina noch?
Den osynliga kören svarar: Pamina, Pamina lebt noch. Hör den egendomliga, ologiska men geniala indelningen. Pamina, Pamina. Detta är inte längre namnet på en ung kvinna. Det är en formel, ett besvärjelseord. En naiv text, kort sagt, ett beställningsstycke. Och så konstens högsta uppenbarelse. Eller hur, herr Konstnär? Förlåt mig. Jag kallar mig konstnär i brist på bättre beteckning. I mitt skapande finns ingenting självklart. Mer än tvånget. Helt och hållet utan egen förskyllan har jag blivit utpekad som någonting särskilt. En kalv med 5 ben, ett monstrum. Jag har aldrig kämpat för den positionen och jag kämpar inte heller för att få behålla den. Men för all del. Jag har nog känt storhetsgalenskapen fläkta mig om pannan. Men jag tror mig vara immun. Jag behöver bara för ett ögonblick betänka konstens ringa betydelse i människornas värld för att bli avkyld. Det hindrar inte att tvånget kvarstår. Så talar en konstnär. Ja, men det här är ju en verklig bekännelse. Vilket mod, vilken klartänkthet. Jag föreslår att vi höjer en skål för vår konstnär. Han är inte bara en geni, han är en tänkare också. Förbanne mig, det anade jag inte. En prunkande ros i ett hår. Jag kommer visst åt till kinden, magen. Får se, det blöder bestämt. Här är min näsduk. Ja, den är ren. Vår konstnär har blivit sårad. Tänk att jag skulle bära mig så klumpigt åt den. Vær lugn. Du har tukket for mye. Vær litt hos meg nå. Han sover ikke om nettene, det er derfor han tåler så lite. Kom, får vi litt luft ved. Det slottet Kärna är faktiskt sedan 1400-talet. Och det har varit familjens ägo sedan slutet av 1500-talet. Vi blev lite exalterade. Det är inte att undra på. Vi lever så isolerade. Vi skrämde er helt enkelt. Men nu går ni inte ifrån oss, eller hur? Ser du, Corinne, så här på natten är vårt slott faktiskt ganska vackert. Ja, det skulle vara på natten då. Mitt strumpeband. Nej, vänd dig bort, kurator här. Var det Ernst tagit vägen då? Ernst, till vän, var är du? Jag gick lite avsides. Jag skäms över att parken är så vanvårdad. Tänk för 10 år sedan. En mönsteranläggning som Vi består... kysser aldri hverandre. Har du tenkt på det? Jeg kan nesten regne våre kyss. Det finns något som skrämmer mig till vanvett. Jag möter en främmande man på vägen. Vi samtalar om ditt och datt. Plötsligt vänder han sig om mot mig och ger mig ett hårt slag på kinden. Hans ansikte är likblekt. Hans ögon är fyllda av hat. Jag förstår ingenting. Jag bara blir illamående och får näsblod. Stammar fram några fåniga ursäkter. Fasansfullt uppskakad. Och jag frågar mig när mannen har försvunnit. Är det så? Måste det vara så? Jag kan aldrig glömma mannens ögon. Vad det som var otäckast. Det är ingenting att bry sig om. Slaget Här på landet lever Men vi så lugnt. det värsta var hans ögon. Tänker du gå redan? Nej. Innan du går måste du se vad jag hängt i en tavla av Veronica Fågler. Alma lilla, kom med. Och hon sov. Vi ska inte störa henne. Nej, jag sover ikke. Jag kanske ska gå nu. Jaså, jag kom då båda två. Det är snart gjort. Alma, nu ska du få se någonting riktigt vackert som din man har gjort. Här är tavlan. Mitt emot min säng. Jag kan se den varje morgon och kväll. Den har blivit som en del av mitt ensamma liv. Jag älskar henne. Hur länge levde ni tillsammans? Förlåt att jag frågar så personligt. 5 år. Jaså? Det har han berättat. Han älskade henne, inte sant? Det behöver jag inte fråga. Det var en prima skandal den gången. Men så romantiskt. Svartsjuk? Det tror jag ikke. Min man är ganska svartsjuk. Ja, han är en utmärkt älskare. Se på det här märket förresten. Det är efter en annan mans, ska vi säga, framfart. En evig källa till förnyad ägelse.
Alltsammans är naturligtvis trivialt. Men för mig är det stimulerande. Men snart måste jag hitta på någonting nytt. Det där märket kan ju inte behålla sin fascination i all evighet. Kan du hjälpa mig? Alma Lela, bli inte ond. Jag skämtade ju bara. Det var ett dumt skämt, inte sant? Kom nu, så går vi ner till de andra. Jag har i alla fall köpt mig en ganska ansenlig bit av din man. Inte sant? Jag vill tala om för dig att jag läste din dagbok. Jag är nästan syk av rädsla. Nej, men du ska höra färdigt. Jag vill du ska höra vad jag gått och tänkt på det här dagen. Så här har jag tänkt. Jag ser att någonting kommer på henne, någonting som är ont. Just därför att man inte vet vad man ska kalla det. Men du tror jag tänkte springa min väg. Jag tänker inte springa min väg, vad rädd jag än är. Och Fredrik vill skilja oss åt. Jag vill ha dig för sig själv. Så länge jag är med, det är mycket svårare. Johan, jag tänker inte springa min väg. Om Miriam försöker. Jag stannar det jag är. Jag stannar. Johan, spar mig. Hör du så tyst det? Ja, det är tyst. Det fanns en tid när nätterna var till för sömnen. Djup, drömlös sömn. Att sova. Vakna utan rädsla. Alma? Ja. Är du trött? Ja. Nej, inte farligt. Jag har ju vakat varje natt ända till gryningen. Den här timmen är den svåraste. Vet du vad den kallas? Mm. De gamla kallade den vargtimmen. Det är timmen då de flesta människor dör. De flesta barnen föds. Det är nu som mardrömmarna kommer till oss. Och är vi vakna Så är vi rädda. så är vi rädda. Vad är det? Nej, det är ingenting. Jag bara kommer att tänka på en sak från min barndom. Det var en slags bestraffning, förstår du. De kastade in mig i garderoben och stängde dörren. Och det blev tyst och mörkt. Och jag blev vansinnigt rädd. Och jag dunkade och sparkade. Därför de hade nämligen sagt mig att det bodde en liten människa just i den där garderoben.
Och han kunde gnaga bort tårna på elaka barn. Och när jag slutade dunka så hörde jag plötsligt någonting prassla borta i ett hörn. Och jag förstod att nu var min stund kommen. Och i någon slags tyst panik så började jag klättra på skokartonger och hyllor. Och jag försökte häva mig upp i händerna. Och kläder rasade omkring mig. Jag tappade taget och jag föll. Och jag slog vilt omkring mig hela tiden för att värja mig mot den där lilla varelsen. Och hela tiden så tjöt jag av fasa och bad om förlåtelse. Och till slut så öppnades dörren och jag fick stiga ut i dagsljuset. Och far sa: jag hör av mor att du ber om förlåtelse. Och jag sa: ja, jag ber så hemskt mycket om förlåtelse. Jag gör i ordning på soffan då, sa han. Jag gick fram till den gröna soffan i fars rum och plockade ihop ett par kuddar och lade dem ovanpå varandra. Och så gick jag och hämtade rottingen och knäppte ner byxorna och la mig framstupa över kuddarna där. Och så sa far: ja, hur många slag har du förtjänat? Och jag sa: så många slag som möjligt. Och så slog han mig med rottingen då. Ganska hårt. Men inte olidligt. När bestraffningen var över så vände jag mig till mor och frågade: kan mor förlåta mig nu? Och hon grät och sa: visst förlåter jag dig. Och så räckte hon mig sin hand. Jag kysste den. Alma, hör du på? Såg du? Nej, jag var vaken. Har ont i ryggen. Tänk att alldeles smört fortfarande. Det var tyst där. Konstigt när havet är alldeles stilla. Otäckt på något sätt. Verkligen. Gråter du? Gråter inte. Tänk på ungen. Och så där stora tysta mörker. Men som aldrig blir ljust mer. Stackars dig. Jag får ont det. Det är mycket bättre. Du minns den där dagen när jag kom hem och sa att jag hade blivit ormbiten? Ja. Det var inget ormbett. Var det inget ormbett? Jag tänkte aldrig att jag skulle säga det till någon. Jag vet inte ens om. Du ska berätta. Du får aldrig säga det till någon. Jag lovar, jag ska aldrig säga det till någon. Du minns det där stället med brådjupen nedanför? Vi var där ibland i början av sommaren. Minns du det? Ja.
låst ordentligt? Jag kände efter 2 gånger. God morgon. Förlåt att jag stör. Jag ber 1000 gånger ursäkt. Det ser ut att bli storm. Jag tänkte titta väl in ett tag. Jo, jag har ett ärende också. Får man slå sig ner? Jag ska inte bli långrandig alltså. Det föreligger en inbjudan från slottet. Vi hade tänkt oss en liten fest. Ja, inget stort sällskap alls. Det gäller ju att förströ de stackars människorna i smulan. De sitter där året om och tuggar på varandra. Som sagt, inget stort sällskap. Men det kommer väl att intressera er. Veronica Fågler har tackat ja. Hon kommer. Ni kommer också, eller hur? Då säger vi så. Apropå ingenting. Von Merkens och jag diskuterade häromdagen era möjligheter att försvara er. Jag menar mot allt småvilt som finns på en. Ja, det var allt för den här gången. God morgon, kära vänner. Hoppas vi ses på vårt lilla party. Ska du inte låsa in det där vapnet? Nej, varför det? Vad ska vi ta oss för nu då? Du ska berätta om Veronica Fågler. Vill du att jag ska berätta då? Att det pågick i 5 år. Det vet du ju. Vi blev ertappade, det var en jätteskandal. Sen blev saken nedtystad. Så tog det slut. Så där står det i din dagbok. Min bundhet till Veronica blev till slut plågsam för oss båda. Jag följde efter henne på gatorna, spionerade svartsjukt. Jag tror att min lidelse stimulerade henne, men hon var alltid passiv och obeslutsam. Några gånger kom det till skrämmande uppgörelser som saknade varje tillstymmelse av förnuft. Vi reste från stad till stad för att undkomma hennes släktingar och advokater. Nej! Vi förverkligade i sanning Bibelns ord om man och kvinna som ska vara ett kött. Sen kom hennes man och hämtade henne. Jag blev förd på sjukhus. Vi såg inte varandra på flera år. Du sa en gång att det fina med mig var att Gud hade gjort mig i ett stycke. Att jag hade hela tankar och hela känslor. Du sa att det var viktigt att det fanns människor som jag. Jag tyckte det låt så fint. Jag blev så lycklig. Jag hade fel. Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. Jag förstår inte dig. Du är bara rädd. Jag tror jag vill stanna här och kanske bli ihjälslagen. Jag tror jag vill se var du löper efter den här kvinnan, talar med hennes spöken, vargar mig hela tiden. Tror jag vill det. Men jag är kvar. Nu reser du dig upp från bordet.
dörren. Nu går du ut genom dörren. Nu går du ner för trappan. Det är inte mörkt längre, du ser vägen. Nej, men så förtjusande. Välkommen. Bärbrickan är snäll. Så ja, tack. Det är mitt nattmål, förstår ni. Lindhorst, som känner världen, påstår att gamla Luder får ett sjukligt behov av att tillfredsställa munnen och magen. Vill ni verkligen inte ha någonting? Mm? Skulle det inte bli fest här ikväll? Inte så vitt jag vet. Nej. Gå inte. Hjälp mig av med strumporna, är ni snäll. Jag tycker inte om att röra vid mig. Det känner jag tydligt. Jag förstår er inte. Veronica Fågel har ju kommit. Och jag är den enda som kan tala om för er var hon finns. Titta noga på mina fötter, konstnär. Har ni sett yngre och spänstigare fotvalv? Se noga. Se på min häl. Så slät och fin den är. De starka tårna. Och så vackra naglar. Kyss min fot. Där, det kan ni gott göra. Så där, ja. Nu var ni snälla. Och jag ska tala om för er var de finns. Leta i västra galleriet. Där var hon i alla fall för 5 minuter sedan. Förlåt mig, jag trodde... Ni är alltid välkommen, kära vän. Ni kommer, ni stannar, ni går, ni har er fullständiga frihet. Låt oss för övrigt tala öppet. Ni kommer för att söka Veronica Fågler. Jag bör kanske nämna för er innan ni möter den att fru Veronica har varit min älskarinna sedan flera år tillbaka. Man har varit vänlig nog att i detalj berätta för mig om mitt gemensamma förflutna. Jag kan försäkra er att jag lider. Jag står ikväll vid er bädd. Varje ord, varje kyss, varje rörelse av era kroppar. Ingenting kommer att besparas mig. Kom, ska jag visa vägen. Det är bara min svartsjuka. Gå i vägen, är snäll. Visst. Naturligtvis.
kapellmästare Kreisler som spelar. Kapellmästare Kreisler är en mästare på sitt instrument. Tycker ni inte Veronica har väntat tillräckligt länge nu? Hon började bereda sig för ert besök redan tidigt i morse. Hon har blivit ännu vackrare. Min man lider. Han är svartsjuk. Och är rörande lilla följeslagerska. 3 skott, varav 1 dödligt. Och en sån underbar musik. Jag tror jag måste ta av mig hatten så hör jag bättre. Det luktar verkligen klister. Fast hon påstår att allsammans är syntetiskt. Men vanligt bondklister, det är vad det är. Mig lurar hon inte. Det kan vara knep intressant. Få se nu om ni är presentabla. Så blek ni är, kär vän, så ni ser ut. Era läppar är ju blå som av blåbär, det måste vi hjälpa upp. Sätt det. Ja, få se nu vad vi ska kunna hitta på. Jo. En vacker amorbåge. En sinnligt svällande underläpp. Mycket ägande. Era ögon är blodsprängda och svullna. Här, badda ögonen. Så. Kära nån. Så ritar vi ett par streck i ögonvrån. Så där, ja. Lite friskare färg i ansiktet skulle inte skada. Ja, vad ska vi nu hitta på då? Jo, här får ni låna min morgonrock. Så där, och så där, och så där, ja. Så där, ja, den klär. Eller vänta. En vacker pyjamas hör till vid sådana seanser. En god doft. Inte? Ni föredrar att dofta av er själv naturligtvis. Var och en sin egen vittring, men en liten puffelukt i alla fall. Jag visste det. Se nu i spegeln. Nu är ni er själv. Och ändå inte er själv. Den ideala förutsättningen vid ett kärleksmöte. Kom nu, den här vägen. Där är hennes dörr. Du ser ju vad du vet.
Nej, bry dig inte om dem. Bry dig inte om dem. Bry dig inte. Tackar er. För att gränsen äntligen är överskriden. Spegeln är sönderslagen. Men vad speglar skärvorna? Kan ni säga mig det? Ja, han sköt 3 skott. Ett av dem rev upp ett sår i armen. Jag har fortfarande ett litet arr kvar. Jag fall omkull i rena förskräckelsen. Och tänkte det var bäst att ligga stilla. Hörde hur han gick fram och tillbaka och runt huset. Sen började han springa bortåt stigen. Då stod jag upp och gick in i huset och tvättade av mig blod och satte på ett plåster. Så gömde jag pistolen och satte mig och väntade. Han var borta några minuter. Så kom han renne tillbaka. Jag gömde mig för säkerhets skull. Han såg deras tokig ut då. Gick omkring i stuen och pratade med sig själv. Fann han fram dagboken och började skriva. Han skrev i flera timmar. Fram på förmiddagen packade han sin axelväska och gav sig iväg bortåt skogen. Jag tänkte det var bäst att följa efter. Han kunde nog göra själv. Johan. Ser du mig inte? Johan.
Hvor er han? Jag vet var ni kan finna honom. Kom. Men ropa på honom då. Johan! Johan! Jo, en sak har jag funderat på. Har de bråttom nå? Jag skulle vilja fråga om en sak. Det är så här. Är det inte så att när en kvinna har levet länge tillsammans med en man, är det inte så att hon slutligen blir lik den man? Jag menar, hon älskar ham och försöker att tänka som ham och se som ham. Det sägs ju att sån kan förandra en människa. Var det därför som jag började se de där anderna? Eller fanns det i alla fall? Jag menar att om jag hade älskat ham mindre och inte brytt mig så mycket om allt det där som fanns kring ham, hade jag kunnat skydda ham bättre i så fall? Eller var det att jag inte älskat ham tillräckligt som gjorde att jag blev svårt sjuk? Var det därför som de där människoheterna, som man kallade dem, var det därför som det gick så förfärligt illa för oss? Jag tyckte jag var så nära in till ham. Ibland sa han att han också var nära mig. En gång sa han det helt bestämt.
Om jag bara hade kunnat följa honom hela tiden. Det är så mycket man går och funderar på. Så många frågor. Ibland vet man varken ut eller in om man blir alldeles.